Där har vi det. Jag tror mina chanser som storbonde är ganska goda. Ja, det har väl att göra med att både jag och Pavel har visat framfötter att vi som team, vi jobbar hårt. Jag tror att det absolut kan skapas intriger och irritation mot mig för att jag driver för hårt och sådär. Men det gör jag jättegärna för att man måste kunna vara the bad guy. Gustav sa ju att han skulle vara med först och göra det jobbiga. Men helt plötsligt så står han och gör det enklaste. Så att han är lite så här manipulativ liksom. Och jag känner igen sådana saker när folk är manipulativa. Oavsett ytan så kommer det finnas två grupperingar på farmen. Uppdragen ska bli klart. Det är det enda vi vet. Det enda vi vill kämpa allihopa för vi vill ha grisar. Vi måste ju kämpa ihop och då får man bita sig i tungan och lösa det här liksom.